Hejsan allihopa och välkomna till min nya video. Idag tänkte jag köra en video med opopulära åsikter av er. Ja, men först och främst vill jag säga att skolor är avstängd, så jag kommer inte ha någon skolor. Jag måste vara hemma, stanna hemma och göra typ ingenting. Jättekul! Det är sånt här chans får man bara en gång i livet, tänkte jag. Så jag ska försöka att göra mer videos på YouTube. Så det är liksom, ja, det, alltså, det skulle bli helt och, alltså, underbart om ni skulle ge mig tipsar, skriva tipsar till mig både på kommentaren, på DM. Är det så? Jag har satt in lösår. Lösåret är från Fairweed Hair. De har den bästa kvalitet, tycker jag. Så det rekommenderar jag att köpa. Och idag är det min födelsedag. Jag vet inte när jag kommer lägga ut det här video. Jag hoppas så snabbt som möjligt. Men idag är det min födelsedag. Så tänkte jag köra en video. Vad ska jag säga? Alltså det där coronaviruset är liksom hemskt, tycker jag. Man kan inte göra någonting nästan än att stanna hemma. Men. Jag tänkte i alla fall köra eran opopulära åsikter, så heter det. Ska bara gå in på Instagram. Ja. Då kör vi. Det är okej att vara som vuxen tillsammans med någon mindre åring. Nej. Eller, alltså, vadå mindre åring? För att det är 15 liksom är gränsen när själva partnern får bestämma, själva ungdomen får bestämma om den, vem den vill vara tillsammans med oss. Men jag själv tycker det är lite, ja. Men det är era något populära åsikter, så ja. Yeah. Men jag tycker inte det. Vi tar nästa. TikTok är bara för 12-åringar och för övriga vuxna utan framtid. Det tycker jag inte. Jag tycker att TikTok är till alla ålder. För att, alltså, om man säger så här. TikTok blev mer populärare än YouTube. Så ja, men alltså det finns inga gränser. Alla ålder får vara med i det här TikTok. Till och med jag har sett en äldre, vad heter det, kvinna. Som liksom gör TikToks. Och jag tycker det är helt okej. Och det är underbart. Så alla människor kan ha roligt på TikTok. Så ja. Långt hår på killar är fult. Det är liksom, alltså, smaker. Om du tycker inte om det, nej, du behöver inte göra det. Men kanske någon annan gör det. Liksom, alla har olika smaker, alla är olika. Så ja. Det finns fler än två kön. Ja, det kan man säga. Folk från Polen är skitsnygga. Ja, det, alltså, alla människor är snygga. Men tack. Ni som inte vet, jag är från Polen. Jag gillar typ Donald Trump. Men det är inte jag. Mopedbilar är fula. Alltså, ja, och plus de stör. Jag har ingen körkort, men alltså de stör när man ska åka, så åker de jättesakta. Om man bara, okej, okay, men kan du i alla fall typ flytta på det så jag kan åka förbi eller något. De åker så sakta, alltså. Hej, går din dag? Alltså, det är inte någon fråga sen, men ja, vi tar den då. Ja, men det går ju helt underbart att vara hemma på sin födelsedag och göra ingenting, men det är jätteroligt. Ah, jättekul. Fötter är äckliga. Ja, det tycker jag med. Jag hatar fötter. Att man ska inte bo i lägenhet med en hund. Jag älskar djur, jag älskar hundar, jag älskar katter, jag älskar alla sorter av djur. Så de ska vara i lägenheterna och så. Alltså, de är så små barn. Till exempel min katt och min brorsas hund. Alltså, de är så lilla barn. Alltså, älskar dem verkligen jättemycket. Ja, men det var allt för det här video. Jag vet inte vad, alltså, det fanns inte så mycket också, men ni får gärna kommentera tips på videosarna, så jag ska försöka göra det och jag ska försöka lägga upp så mycket och så fort jag kan.
nu kommer jag säkert kunna, om inte jag ska plugga hemma. Så fort det går, och lägga upp oftare, men som sagt, jag behöver tips här. Så ni kan gärna liksom kommentera på kommentarerna och skicka in på DM, som jag sa. I alla fall, ni kan gärna följa mig på Snapchat, där uppdaterar jag också ganska ofta nu. På Instagram och på TikTok. Såklart finns alla länkar och länkar eller namnen till mina sociala medier i beskrivningen. Så bara gå in och följ det. Jag hoppas att ni kommer ha en fortsatt bra dag. Så ses vi i min nästa video. Hej då!